Ja, vi står ju här i Spara Cash-studion och det är ju så att Marcus kommer att presentera sina aktier och fonder idag, hur det har gått under augusti månad. Så över till dig, Marcus. Tack så mycket, Marcus. Ja, i dagens video så ska vi gå igenom hur det har gått för mina aktier och fonder under augusti månad. Lite sen uppdatering, men här kommer den. Över till dig, Marcus. Ja, tack så mycket, Marcus. Den här månaden har ju varit lite skakig, men det är ju så att börsen går ju upp och den går ner, va? Ja, men det är ju underbart att se att trots att börsen har gått ner så har Marcus ändå tagit modet till sig och investerat över 12 000 kronor i 3 stycken aktier och 11 fonder. Så ja, men det kommer vi gå in på i en djupare analys lite senare. Så att över till Marcus och Avanza-skärmen nu då. Vi dyker rätt in i månadsöversikten. Visa min månad trycker vi på. Ditt totala värde minskade med 68 802 kronor i augusti. Och kikar vi lite närmare så ser vi att insättningar uppgick till 8 000 kronor och utvecklingen var negativ om minus 76 995 kronor. Utdelningar 186 kronor och övrigt 0. Jämför vi det med månaden innan så ser vi att ja, det gick ju betydligt sämre i augusti månad än i juli månad. Så under månaden så gick jag minus 7,68% jämfört med Avanzianens snitt som gick minus 3,86%. Börsen gick minus 5,5%, varav den amerikanska börsen minus 4%. Och tittar vi på individuella aktier så ser vi att Saveland faktiskt gick bäst under månaden med plus 1600 kronor. Hexatronic var det som drog ner portföljen med minus 19 000 kronor. Hexatronic gick ju ganska bra månaden innan, men i augusti så hade de en rapport som gjorde att folk sålde av en hel del. Jag kan tänka mig att en del tog lite vinsthemtagningar under augusti månad. Som alltid så gick det upp och ner under månaden. 10 augusti plus 26 000 kronor, 19 augusti minus 22 000 kronor. Och tittar vi på Niklas lilla kommentar så ser vi att breda Stockholmsbörsen tappade minus 7%. Men trots det så fortsatte kunderna att netto investera i aktier. Det betyder att fler köpte alltså aktier än vad folk sålde aktier helt enkelt. Och även bland fondspararna så var det ett nettoköp. Alltså fler som köpte fonder än folk som sålde. Och som många kanske reagerar på ifall man tittar på exempelvis Lysa-investeringar eller globalfonder så har de gått ganska bra. Och som Niklas nämner här, amerikanska börsen på plus för helåret kanske man tror. Och till stor del så har ju det med den här amerikanska dollarn som har stärkt hela 19%. Och det är ju det som har gjort då att globalfonder har gått så pass bra. Därför är det ju ganska viktigt att man har en diversifierad portfölj, att man har lite globalfonder i sitt sparande. Tittar vi lite närmare på vilka aktier och fonder som Avanzianerna har handlat under augusti så ser vi här att vissa har handlat korträntefonder. Lite blandat utav de här räntefonderna då, men aktiemässigt så är det Investor, SBB, Sinch, H&M och Storskogen som folk har handlat allt mest under augusti. Vi hoppar vidare och in på huvudöversikten. Mitt augusti alltså minus 68 802 kronor, minus 7,5% lite drygt, minus 77 000 kronor, varav Saveland gick bäst. Och nu hoppar vi in på vad jag har köpt och sålt under månaden. För den som vill veta lite snabbare vad jag köper och säljer under månaden så kan man bli medlem. Och här kan du se alla andra medlemmar som får ta del av till exempel sådana här notiser när jag köper och säljer aktier och fonder i realtid. De 3 stycken aktierna som jag köpte var Castellum för drygt 1000 kronor, Investor för drygt 1000 kronor. De här 2 köpte jag i min bolagsportfölj, alltså Spara Cash-portföljen. Där har jag ju en kapitalförsäkring som jag äger genom mitt aktiebolag. Och den tredje aktien som jag köpte var Cibus för 537 kronor på min utdelningsportfölj. Och resten av mina investeringar hamnade i mina aktiefonder, i mina hela 11 stycken aktiefonder som jag löpande köper mer utav varje månad. Och jag vet att jag borde banta ner min fondportfölj, vilket jag kommer att göra snart. Det var mina investeringar under augusti månad. Så vad är mina tankar om börsen nu då? Jo, det är ju så att vi ser inflation. Högre inflation betyder ju att vi kan vänta oss högre räntor, vilket kommer att fortsätta ge en skakigare börs.
Men jag känner mig ganska bekväm ändå. Pengarna som jag sätter in, de investerar jag i stora stabila bolag, men också indexfonder. Börsen kommer att vända, frågan är inte om utan frågan är när. Och när den väl kommer att göra det, ja då kommer jag inte se tillbaks på den här tiden och ångra mig att jag faktiskt har köpt mer. Så jag känner mig väldigt bekväm med att fortsätta stoppa in pengar. Men givetvis så är det ju pengar som jag har råd att vara utan i åtminstone 3 år. Jag har fortfarande en stabil kassa, en buffert som jag använder till oförutsedda utgifter som till exempel nu när elkostnaderna skenar iväg eller när vi ska iväg på en resa snart. Det är alltid bra att ha lite kassa eller till exempel för att kunna fyndköpa ifall det uppstår orimligt stora nedgångar på börsen till exempel. Det är alltid bra att ha lite stridskassa. Ha inte för mycket stridskassa dock, du vill ju alltid ha lite på börsen. Totalt sett så har jag drygt 80% investerat på börsen eller i långsiktiga investeringar som kryptovalutor, peer-to-peer-lån och mycket annat. Och sen så har jag drygt 20% på en kortsiktig buffert, alltså sparkonto med hög ränta och liknande. Det är skönt, man sover bättre om natten ifall man har en liten trygghet på sidan utav börsen som inte berörs utav de här svängningarna. Är det så att du tycker att det är jobbigt, ja, försök att logga ut. Tänk inte så mycket på det, men se till att du har ditt automatiska månadssparande varje månad som går direkt in i fonder som alltid köper lite grann oavsett om det är högt eller lågt. Så kommer du att på sikt tacka dig själv för att du har gjort det. Och jag vill jättegärna veta hur det gick för dig under månaden, så skriv en kommentar nedanför med din avkastning under augusti, vad du har köpt, har du sålt någonting, hur det har gått helt enkelt. Berätta för mig. Tack så mycket för att du har tittat på videon, hoppas vi ses i nästa. Ha det gött, ciao!